En som har spöat motståndare, det är Peter Ljung det. Du, vilken fart ni har. Ja, en del har det. Jag har inte den där jävla maskinen i alla fall. Har du inte den? Saknar du något? Ja, en hel del tycker jag. 20 km in i sväng och lite skulle jag tippa på. Vad har du att jobba med då? Vad är det som behöver fixas till, känner du? Nej, jag får skickbyta cykel. Jag vet inte fan vad det är frågan om. Vi har provat massa olika grejer nu, men det är ingen fart alls. Så jag vet inte. Om du hittar en lösning kanske du ska gå över till andra depån där och berätta också. För de behöver också lite hjälp. Ännu mer kanske, indianerna syftar jag på. Ja, precis. Ja, det ser tungt ut för dem. Så. Ja, men vi jobbar på. Vad hände annars? Fick du ett kast där? Låg en grop eller vad hände i kurvan där? Nej, jag tycker han är halvtrött och ingen fart. Jag vet inte vad det frågar om med cykler riktigt. Så jag trodde jag skulle gå in och safea lite, men då orkar han ju inte där heller. Så att, nej, jag vet inte. Det är något som inte är bra där, tror jag. Hur är det med kroppen för övrigt? Som sagt, tillbaka från skadan här i veckan som gick. Jo, men det var skapligt. Jag tycker statterna är väl inte riktigt så bra som de borde vara kanske. Men det kommer väl här, tror jag, framåt. All right. Tack så mycket, Peter. Tack så bra.